Vi har chokladbollar här. Vi har borta hos mig. Eller halvtom hos mig. Och, han har väldigt fin teknik på själva rullningen här. Ni ska få se. Han tar en liten klutt. Och sen har liksom har händerna så där raka. Så det blir en extra rund boll. Och vi har då lite specialare att vi rullar den inte i kokos och inte i vanligt pärlsocker, utan vi rullar den i florsocker. Så blir de så här lite härligt mjöliga. Jag menar såklart pudriga. Mjöliga passar inte in här. Här ser vi. Nice. Här har vi närbild på själva tekniken. Här har vi en stolt bagare. Var det din mage som kurrar? Mm.